You're ready to race the one. Ja, men på sätt och vis blev jag glad att från insidan så rycker åt sig en ledning också. Det blir Brimarkan som tar en bra start, Johan. Ja, det var det sjukaste jag sett i dag av Brimarkan, kan jag säga. Ja, det där var något i hästväg där. Ja, det var riktigt bra. Så får en jättesnabb upp i tallkurvan. Ja, och tack vare försprånget de byggde upp redan i starten så behåller ledningen då. Mm, det där är pappa som har lärt mig att göra en riktig jobb med den bergsnabben. Ja, verkligen. Det har jag tränat många gånger på banan. Ja, mannen Brindmark från Åtvidaberg sen på det som har greppat upp ledningen alltså. Att en tuff dag så här långt. Men har nu fått körningen och stämma fullt ut och gasa på det fram i ledningen och bara skoppa grus honom där bakom. Och nu som är en skap och då är det inga tillstånd på andra platsen. De står inte och käkar i kapp Brindmark än så länge då. Nej, Brindmark åker ruskigt bra det fram i ledningen. Sen så har vi då foten som ligger där bakom nere på tredje platsen. Anmäld utav ekonomen Orbit. Snabba funktionärer kommer från alla håll och kanter här för att kunna gå bra. Jag förbereder en balaklava åt mig. Ja, det kan vi göra samtidigt då som Brindmark går ut på sista varvet. Jajamän, kikar ner mot andra vatten. Det är fortfarande just vid en tid som är ute och kantar. Man ligger på tredje platsen. Sen har vi då Karina Thorgård som är på sin tredje. Ja, då blir det en gång helt att de får inga där borta. Hon förbi mig då för sista gången här inne. Hon har en liten mark. Man har fyra poäng här till skolpoängar upp på 11 poäng. ABC-finalen för damerna. Det kommer att vara tungt. Jag tror att det kommer att krävas lite mer poäng där. Men hon verkligen med flaggade kroppar där, jag säger. Ja, verkligen, verkligen. Grattis upp till 747 med Brindmark i 100-810 och 310. Yes. 114 var det på.